IF Elfsborg, Jonas. Jajamän, det går alldeles utmärkt. Ska vi boka lite biljetter? Har du något speciellt önskemål om var du vill sitta någonstans? Ja, nu är vi inne på biljettförsäljningen här hos Elfsborgs kansli. Och här sitter Jonas Andersson Kallin och tar emot samtal nu och med förköp då, som det ska vara. Och det verkar som det är väldigt bra tryck här innan matchen. Vi ska se här nu hur det går för Jonas här, och om han är så vänlig som han utger sig för att vara. Tack så mycket. Ja, Jonas. Här sitter du nu med hela... Alltihop framför dig här nu. Du, allting, naturligtvis du kör på data. Hur ser det ut inför morgon då? Det ser ganska så bra ut tycker jag. Det kunde varit lite bättre med biljettköpare. Vi har sålt cirka 9800 biljetter till matchen imorgon. Och vi hoppas på att vi ska passera i alla fall 10 000 idag innan dygnet är slut. Ja. Och sen så har vi våra spontanköpare som kommer på dagen imorgon till vårt biljetthus här på vid arenan som öppnar klockan 12 imorgon. Vad är det som ska hända nu för att det ska komma en riktig tillströmning här på 3-4 tusen till? Då får det väl bli 32 grader varmt och vindstilla eller något kanske. Det spelar in? Det spelar stor roll. Ja. Sen har vi nackdelen mot oss också att matchen går 20:45, så vi tappar väl kanske 1000 åskådare på barnfamiljer som har skola på fredagen och barnen behöver gå och lägga sig. Hur mycket spelar tv-sändningar och sånt in? Jättesvårt att säga, men är vädret dåligt så är det väl klart många som väljer en påse chips och pilsner i soffan kanske istället. Det kan vara lätt att göra det. Ja, det hade varit gott att göra du, det. Jonas, inför en sån här match då, är det någonting speciellt nu med försäljningen, akkrediteringar? Det kommer ju naturligtvis italienare och det är lite speciellt. Ja, det är det. Alltså för min del så det är väl inte så stor skillnad egentligen jämfört med en allsvensk match, för att en match är en match. Sen är det givetvis att det är mer press självklart. Alltså vi har fått bygga om arenan med lite platser, med utökat pressplatserna. Mm. Med cirka 30 platser utöver de 40 vi redan har. För det kommer som sagt mycket italienare som vill bevaka Napoli. Hur många italienare kommer? Ja, jag tror det är någonstans runt 20-25 journalister, tv och andra. Ja, 25 stycken ifrån media kan man säga, från Italien, vad jag vet. Mm. Och så vanliga Napoli. Vanliga Napoli-fans har vi lite svårt för, i och med att Napoli valde att vi har öppen försäljning. Alltså de har inte bokat något antal utan vi har sålt biljetterna. Men jag tror det var 17 platser kvar på bortaklacken här nu för en liten stund sedan utav 600. Så att de fyller kortsidan på knällarnas läktaren. De gör det? Ja. Är det någonting extra nu här vi säger på pressläktaren som händer? Sådana här? Det är alltså, nu är det ju många spelare som är aktuella för utlandsspel. Det måste ju vara mycket spioner och sånt där. De har väl också blivit akkrediterade antar jag? Det har de säkert blivit. Ja. Ja, de och det har du koll på? Nej, inte vilka de är, men jag vet att det finns några stycken. Ja. Ja. Och var kommer de ifrån? Ja, det är lite olika delar i Europa. De flesta länderna. Okej. Okay. Mm. Men det är lite extra i alla fall? Ja, inte mer än vanligt. Vi har alltid agenter och spioner, de är här jämt. Så att det är ingen större skillnad just denna matchen. Måste vi fråga dig också, hur går matchen? Elfsborg kommer vinna med 2-0. Det är lätt bestämt. Ja, vi ska ju fortsätta jobba med det här så vi ska gå till gruppspel. Så vi har att göra ända till 17 december. Spelar vi sista matchen i så fall i år. Och det är lite trevligt. När fotbollen har blivit en vintersport. Det är bra. Mm, mycket. Nu är vi verkligen bakom kulisserna här på Borås Arena inne i Sjuhäradshallen. Här hålls det på med tifo-förberedelser som ska hända på läktaren där imorgon. Och här har vi då en liten bild av vad som ska hända här imorgon. Man ser att det klipps ut lite bokstäver. Sen ligger det lite längre bort här så ligger det en lång gul plastremsa som också ska användas så att det kommer att se något alldeles enastående ut uppe på Elfsborgsläktaren imorgon när Elfsborg möter Napoli. Och resultatet av allt det här arbetet det kan ni få se imorgon om ni kommer till matchen, så får ni se hur det ser ut på Elfsborgsläktaren. Det blir grejer där.